Klara, starka färger. Grundformer, cirkel, prick, ränder. Spektralfärgerna använder han sig av. Och jag tror att han väldigt tidigt i sitt konstnärskap upptäckte att han hade en speciell talang för att visualisera rum och förstå rum, och han ville göra världen vackrare och så med sin konst. Alltså en konst, han strävade efter att skapa en konst som hade ett ändamål utöver att vara konst. Att den skulle också kunna användas dekorativt, utsmyckande, förskönande faktiskt, skulle man kunna säga. Man kan säga att när man ser hans konst så är den ju otroligt enkel. Och man känner igen former och färger. Det är väldigt enkelt. Och han har ju strävat efter att tömma bilden från psykologiskt innehåll, kan man säga. Genom att också ta bort sitt eget avtryck. Och ju mer han försökte ta bort sitt eget avtryck, alltså konstnärens avtryck på verket, det som åskådaren ska tolka, ju mer han liksom eftersträvade att ta bort sitt eget avtryck, ju mer tydligt blev det hans konst, kan man säga. Det är lite paradoxalt, men det är väl en av de sakerna som gör honom, eller hans verk, ganska unikt. Paul Gannes har ju varit en oerhört produktiv konstnär. Och det är ju som om att han har liksom packat in flera, kanske fem konstnärskap i ett liv. Och för att ha den här enorma produktiviteten gående så fick han ju först se till att producera sin arbetskraft. Så han fick då fyra barn och jag är yngsta barnet, och vi har ju alla fått arbeta. De stora barnen, de fick nu på 60-talet preparera masonitskivor och måla ränder och cirklar och prickar. Och när jag var stor nog att kunna hålla i en pensel så började jag ju klart också arbeta för honom. Och när jag var ungefär 11 år så tog han mig med på den första utsmyckningen där jag skulle stå och måla rosa och ljusblåa prickar på en gul bakgrund på en färgfabrik i Kolding i Jylland. Och det var en vägg som kanske var 100-200 meter lång och vi höll på där och målade prickar. Och sen dess har jag ju varit med och arbetat på många av hans utsmyckningar. Han var väldigt inkluderande, att han liksom, om man visade intresse för hans arbete så tog han genast emot den liksom och sa, men ja, men du får också lov att prova och du kan ta den väggen. Så han hade mycket förtroende som man då skulle på något vis leva upp till, men det ville man väldigt gärna. Han var en sån som fick en lust att göra saker och lust att också vara bra och hjälpa honom. Så det har jag gjort under många, många år. Och efter hans död har jag också rekonstruerat några utsmyckningar som har av olika skäl gått sönder. En var på ett studentkollegie i Danmark där det hade varit en brand så att utsmyckningen hade förstörts. Den kunde jag då rekonstruera och till och med kunde jag göra det med hans originalmaterial, för att han var så sparsam att han sparade alla sina pappersschabloner och alla penslar och allting återvanns och så därför kunde jag använda originalmaterial. Och nu så har jag hand om hans stiftelse. Och till en början var stiftelsen, det var hans idé att skapa en stiftelse som skulle ge stipendier till unga konstnärer och kulturskribenter.
Men efterhand som Paul Gernes ju har blivit en mer och mer berömd konstnär, eller han har fått ett internationellt intresse, så det är mycket utställningsverksamhet, och stiftelsen har också då, den tar också hand om hans konstnärliga arv och gör utställningar, och ja, det har vi gjort i Tyskland och i Sverige nu och på många olika ställen. I början av 60-talet bodde familjen, alltså mina syskon och mina föräldrar, i Herlev i, utanför Köpenhamn, i en ja, villa kan man väl säga, som de själv hade byggt. Men början på 60-talet så beslutade de att sälja huset och sälja mycket av deras möbler och inventarier och köpa en folkvagnsbuss. Och det gjorde de, och så åkte de iväg ner genom Europa och till Nordafrika på en resa som ja, det tog nog ungefär ett år. Och när de kom tillbaka så hade de ingenstans att bo. Men då, jag tror det var då på den tiden att danskar hade börjat titta på hus i Sverige. Att det var liksom en liten grupp som hade börjat åka över sundet och bosätta sig i svenska hus med lite mer natur, lite mer lugn och ro. Och då köpte mina föräldrar ett hus i Skåne som blev liksom familjens bas. Och det har den varit sedan 65. Och så har vi under perioder bott i Danmark också när han gjorde stora utsmyckningsuppgifter. Men Sverige blev hem för hela familjen från 1965. Och han avled där i sitt hem i Skåne 96. Och i begraven under svenska ekar. Ja, och fast han levde i Sverige under mer än 30 år så är han ju fortfarande en lite grann okänd konstnär i Sverige. Och det roliga är ju faktiskt att alla de här målningarna har han gjort i Sverige. Och de har ju då mest ställts ut i Danmark och i Tyskland. Men på baksidan av alla de här målningarna så står det faktiskt stämplat Made in Sweden. För att de är gjorda på en svensk produkt, nämligen masonit. Det blir väldigt intressant nu att se om svenskarna kan ta till sig Paul Gernes. Så kanske tänker man, åh, det här är kanske en okänd svensk konstnär. När en produktion liksom har, en konstnärlig produktion har varit i Sverige men är okänd här. Men det kommer den här utställningen nog förhoppningsvis att ändra på, hoppas jag.